Bestäm x och y om 3 upphöjt till 7 multiplicerar med 6 upphöjt till x är lika med 48 multiplicerar med 9 upphöjt till y. Som jag har sagt innan, det här är ju en ekvation så det måste vi ha samma bas. Okej, ska vi titta om vi kan hitta baser här. Så har vi 3 upphöjt till 7 multiplicerar med 6 är ju 3 multiplicerar med 2 upphöjt till x är lika med. Då har vi 48 är ju 3 multiplicerar med 2, det är ju 6 multiplicerar med 8. Och sen 9 är ju 3 upphöjt till 2 upphöjt till y. Så har vi 3 upphöjt till 7 multiplicerar med 3 upphöjt till x multiplicerar med 2 upphöjt till x. Är lika med 3 multiplicerar med 2 multiplicerar med 2 upphöjt till 3. 8 är ju 2 upphöjt till 3. Multiplicerar med 3 upphöjt till 2i. Så samlar vi alla baser 3. Och sen med 2 också. Så har vi 3 upphöjt till 7 addera med x. Multiplicerar med 2 upphöjt till x. Är lika med 3 upphöjt till 1. Addera med 2i. Multiplicera med 2 upphöjt till 4. Så om vi tänker på med basen 2 först. Så 2 upphöjt till x är lika med 2 upphöjt till 4. Så det x måste vara 4. Sen tänker vi på basen 3. Så har vi 3 upphöjt till 7 addera med x är lika med 3 upphöjt till 1 addera med 2i. Så har vi 3 upphöjt till 7 addera med 4 är lika med 3 upphöjt till 1 addera med 2i. Så om vi tar ekvation för exponenterna så har vi 11 är lika med 1 addera med 2i. Så tar vi båda led med 1. Så har vi 2i. Jag börjar här nu då uppe. 2i är lika med 10. Vidare vi båda med 2. Så får vi i är lika med 5. Vi ska testa om vi har gjort rätt. Så har vi 3 upphöjt till 7. Multiplicera med 6 upphöjt till. Vad blir det? 4 såg vi innan. Är lika med 48. Multiplicera med 9 upphöjt till 5. Så har vi 3 upphöjt till 7. Multiplicera med 6 är ju 3 multiplicera med 2 upphöjt till 4. Är lika med 3 multiplicera med 2 multiplicera med 8. Multiplicera med 3 upphöjt till 2. Upphöjt till 5. Så vi har 3 upphöjt till 7. Multiplicerar 3 upphöjt till 4. Multiplicerar 2 upphöjt till 4. Är lika med 3 multiplicerar med 2 upphöjt till 4. Därför den här är 2 upphöjt till 3. Multiplicerar med 3 upphöjt till 10. Som du ser nu att jag har 3 upphöjt till 11. Multiplicerar 2 upphöjt till 4. Är lika med 3 upphöjt till 11. Multiplicerar 2 upphöjt till 4. Så x och y-värde måste vara 11.